Hej hej och välkomna tillbaka så kan vara till ett helt nytt avsnitt Car Mechanic Simulator 2021 här på min kanal. Och idag ska vi påbörja skruva med vår Nissan 370Z. Vad fan man heter. Och jag har redan köpt motorn, motordelarna. Jag har köpt karossdelarna, sålt de gamla och fälja de är krängda. Och balanserade. Så nu vi börjar med att ta. Skicka han till tvätten. Yes. Så. Och karossdelarna är också köpta. Om jag inte nu sa det. Precis. Och sen. Ska vi ta interiören där. Och sen väntar vi. Så, och sen flyttar vi det dit. Och sen ska vi. Vi tar den först och främst. Så. Yes. Så. Sen så. Bam. Och sen tar vi svetsen. Det är lika bra. Fast det är typ inte rost på den. Men det är väl lika bra. Kan finnas någon gnutta. Rost som vi inte ser kanske. Så. Och sen ska vi då skruva ner bälet. Men det såg rätt fint ut ändå här. För vad. Där var lite rost. Det är det enda vi ser just nu i alla fall. Lall. Aha, den var fastrostad. Så. Och bort med dig. Den kan man. Stötben. What? Ja. Så. Nähe. Så, bort med dig. Den. Tackar vi för. Jaha, där saknas till och med. Ja. Bort med den. Så. Bonk. Jaha. Den kan använda. MacPherson. Och då är det MacPherson. Har vi en. Vi söker Perz. Ja, det har vi faktiskt. Det tackar vi inte nej till. Då. Och så ska vi reparera allt som vi kan. Vi har saknat den. Ja, och så går vi bakåt. Bromsok saknar vi. Och det har vi nog inte ens något liggandes. Så, bort med dig, bort med den, bort med den. Oj, den var lite fastrostad där med bulten. Så. Jaha. Så, den kan vi inte ta från detta hållet. Multi. Oj, fel knapp. Mull. Nej. Man söker. Rare. Va? Fanns inte den här? Wait. Varför har jag inte sålt den fjärden? Nu är den sålt. Slipper jag betänka på det. Jag vet inte. Nej. Är det så konstigt när vi inte ens har. Vad heter det. Ja. Vi behöver köpa två nya sådana då. I alla fall. Bort med dig. Så. Vi ska då hissa upp bilet med. Bilet? Inte bilen då. Utan bilet. Ja. Vi ska kolla hur många typ bromsok vi har med. Så. Det är allt vi kan då. Så
Vänta, vi tömmer den. Vi behöver två såna i alla fall. Det är det vi vet. Men det var hemskt. Vad vi ska... Vi har en... Vi har två. Vi behöver då tre. Så vi behöver byta affär. Vi går in här. Vi behöver två såna. Och två sådana. Break boost är väl lika bra att vi söper igen. Vi ska hissa upp bilen. Så. Och sen bort med dig. Motorn ska bort där med. Växellådan. Den ska bort. Nej. Jo. Perfekt. Så. Det var det. Aha, den. Aha. Där har vi det. Mhm. Missade jag en grej där. Yes. Självklart. Bort med växellåda. Och det. Nej, bra. Bort med den. Och med den, den och den. Så, ner med bilen igen. Så, så hämtar vi motorlyften och lyfter ur den där stackars motorn som sitter där. Ur. Och så skickar vi bort dig. Vilken tur att vi köpte paket. Den ska ur. Eller bort menar jag. Så. Yes. Det var så långt. Då har vi använt den. Tror jag. Monterar vi dit allt. Som ska monteras. Har vi några. Regplåtar. Jo det hade vi. Bra. Sen ska vi då. Vänta det var något i motutrymmet också. Som ska monteras. Vi behöver bara montera detta först. Så, då är allt där på plats. Bort, gör vi så. Dit med den. Covered. Var det allt? Yes, det var det. Bra. Inredning. Kan vi montera med. Den är redan också köpt. Det vi behöver. I inredningsväg. Så. Vi ska. Reparera här. Och så får vi se då. Nästan hur mycket det är. Wow. Som vi saknar. För vi behöver reparera detta för att då kunna uppgradera. Så. Antar att en hel del vi saknar. Eller en hel del. Ja, det beror på hur man ser på det. Vi behöver lackera bilen också. Bara frågan. Vad vi ska köra den i för färg. Har kanske en liten idé. Men jag vet inte om det blir bra än. Ja. Ja, det var allt. Då ska vi springa utåt. Hit. Så, in här. Mm.
växellådan skulle säljas med ju. Hallå. Ah, ja. Tror inte vi har köpt dem. Eller jag i sådana fall med nej. Eller R I A R. Ja, den. Vänta, om man går hit och sen suddar man ut det bort. Den, jag vill se om den. Den ska bort, den ska bort. Bort med dig, bort med den. Och den, och den, och den. Oj, har vi 71 sidor med? Bråter rent ut sagt. Där har vi nött. Sen så... Inte sudda utan scrollar vi. Det verkar som det är allt. Vad var det för växellåda? Det var en 2JC. Vänta. Gearbox, gearbox har vi här. Ja, då var det allt klart. Då ska vi till Lackerbås. Där, paint job. Yes. Och sen går vi hit. Vem? Och då ska vi köra... Det var fel. Det är fel. Det finns ingen livery på denna. Okej. Okay. Mm. Här. Fast den ska inte vara metallic. Den ska vara matt. Nej. Det kan inte bli någon kameleon på denna. Ja, nu blir det nog bra. Sen kommer jag på en grej vi har missat. Det är ju vi ska... vad är den? Här. Så, perfekt. Och sen ska vi då göra så. 100% det har vi där. Och sen backar vi så. Och sen går vi in här igen. Och då ska vi ha 55% på den. Jag vill gärna se ut. Nej. Nu blev det fel. An. 100%. All. Mm. Sen tar man. Backar vi. Mm. Sen går vi hit. Nej. Det var fel. Så. Gör man så. Perfekt. Och bank. Så. Ska vi se. Jo, nu stämmer det. Oh. Sen bort med den. Så. Då är vi klara för typ stunden. Det vi ska göra idag i alla fall. Men nani, nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort tumme upp klippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi nästa gång på min kanal i något helt annat. Så ni får hoppas på oss.